Ny dag, hjärtat. En ny vlogg. Vad vi håller på. Ja, det är roligt. Tack för alla tips på förra videons alla förslag. Idag ska vi ut och botanisera för hyllor, inredning till plåtisen. Nej, till släpet såklart. Ja. Vi ska börja att hitta en bra gummimatta i alla fall. Där börjar vi. Mm. Skoten ska hämtas. Ni ska få se hur det ser ut invändigt också. Och lite kanske, lite om vi börjar att greja och fylla i med saker. Och hur cykeln, säger jag, ska stå fastmonterad. Och Robban och jag, vi tjafsar om hans förbaskade boxar som han vill ha med sig. Ja, men vad tror du? Ärligt talat, om man har ett släp, allting ska inte ligga på golvet. Så man kan inte ha en förkärlek och lägga saker på golvet. Det har jag aldrig sagt, jag vill hänga det på väggarna. Krokar, spännband och annat. Inte för mycket boxar. Nej. Men det här blir spännande. Vi ska väl komma överens, tänker jag. Vi brukar ju resonera fram och tillbaka. Eller vad säger du? Så tittar. Ja, jag vet inte. Nej. Men vi kör och välkomna till en ny veckas vlogg med Robban och Jeanette och Glamping Explorer. Välkomna. Nu kör vi. We packed the RV, we're hitting the road, seeing new places, adventures unfold. Jeanette and Robert, we're on our way. Glamping Explorer, join our song today. Glamping Explorer, glamping around. Luxury and adventure in every moment found. Nu ska Robban vända här för första gången. Hemma på vår lilla parkering. Robban, du får köra lite längre in här. Ja, jag ska hjälpa till, ja. Och jag är ju jättebra på att dirigera sånt här. Något. Jag tänkte vi skulle se om vi klarar det. Du får nog gå bak och titta, för jag tror inte jag kommer kunna... Ja, jag ska kolla. Så på backspegeln nu också. Det hjälper bra. Det ska lösa sig det här. Stopp! Kan ta lite till. Ja, jag får dirigera, kan inte hålla kamera här. Det här fixar vi. Grusvägar och skit. Och den var ju smidig där, va? Den har jag väntat på den och använda. Nu är den på plats. Jag var på Biltema, för jag hade en koll. Vi ska torka ur den och lägga in en gummimatta och lite sånt. Jag tror på de smala boxarna. Ja. För de kan ju vara däremellan, Jeanette. Jättebra det. Så kan man ha två på höjden. Två på höjden. Och så tar vi stämband på. Mellan. Inte spänn. Ja, man sätter den här spännband som vi inte ramlar ut. Ja. Men hade inte de varit bättre då som de som du har letat efter? Egentligen. Jo. För de här gummistropparna, de gör ju att de... Men tänker du att vi ska dra det där igenom då, eller? Då får fröken släppa och hjälpa till. Ja,
Det gör jag gärna. Nu kanske vi ändå hittar någonting, eller? Jag tror det. En liten variant. Som vi tror blir bra. Till att börja med i alla fall. Ja. Jag tror vi kör på det. Sätt längst bak eller längst fram, eller hur man nu ska förklara. Ja, längst in i släpet. Ja, du lyfter bara lite där. Så kan man ha lite grejer då. 2 djupa och en kort. Och här uppe kan man lägga förtältet på. Och lite så. Jag ska bara se om det finns montagestötter någonstans också. Vi kollar på det. Boxar. Hur ska vi resten få plats? Ska du lägga i däcken där då, eller? Vad säger du? Ska du lägga in? Men vad är det? Nej, men det går bra. Så, det är inga problem. Så. Det kommer bli grymt bra. Ja, det kommer bli bra. Så. Om inte annat så kan vi ta dem på varsin sida. Skruva dem rätt i botten. Ja, jag tror att det bästa är där framme. Ja, men jag tror också det. Men frågan är om det är tillräckligt brett, om man säger så. Ja, 1,20, 1,48. Ja, perfekt då. Då får det bli som ett litet kit längst in då. Ja. Så ska vi flytta motorcykeln längre bak. Ja. Så blir det klockrent. Ja, okej. Då kör vi vidare. Till nästa. Men gummimattan fattas. Den har Ja, den får vi köpa i veckan. Tidig morgon. Jag fick inte ens sova ut. Jeanette är ute på jakt efter att krokar och förvaring och allt möjligt. Vi är inte helt överens, kan jag säga. Herregud, vi har sprungit i en jäkla bygghandelsbutik här nu. Och Robert säger att tidig morgon han inte får sova. Det är jag som inte får sova. Nej. Men vi har ju lite grejer och lite idéer. Och nu gäller det bara att vi ska komma överens. Jag har fått mycket tips faktiskt. Ja, jättemycket tips. Ja. Men det finns ju mängder av uppsjöar och allting kostar hur mycket pengar som helst. Så vi har försökt att hitta någon variant och faktiskt tänker jag att man måste bo in sig lite i det innan vi kan sätta några fasta installationer. Ja, och sen är det ju inte värre än att vi får lösa det på vägen i så fall. Det finns ju en stor kedja i Europa som heter Leroy Merlin. Typ som Bauhaus, Hornbach. Merlin? Leroy Merlin. Heter han så? Eller Leroy Merlin. Okej. Ja, men så är det. Så att, men vi ska in och kolla lite krokar och småprylar i alla fall nu. Men jag längtar till värmen och lite sol. Men kom igen nu. Jag sa inte faktiskt. Ja, gå in nu. Nej Robban, vi behöver inte mera såna här nu då. Moraknivar. Nu går du härifrån. Kom igen. Du har gjort det till en grej. Bara för att jag har 7 moraknivar i bilen så kan jag inte få en till. Nej, kom. Nu ska vi gå mot förvaring. Box här. Här är såna. Vadå såna? Såna här stora här är ju lådorna. arbetsbänkar. Det var ju de vi kollade på. Ja, nu har vi ju köpt andra. Jag är faktiskt glad att vi valde de grå. Ja, för de är ju bättre på ett sätt. De bygger inte lika mycket heller. Nej, de blir smidigare. För de här är ju konade. De andra är ju... Men här har du, det var lite så här. Om man sätter sånt här på väggarna. Fast att det är just i sån här frigolit då. Det finns väl i gummi och stål eller? Det är inte frigolit, det är masonit. Ja, ni förstår att det inte är lätt då om lilla fröken eller min älskling frigolit. Så fel. Då gör man så väl att man hänger saker där eller? Man kan liksom hänga sig denna hänger i så. Men kan jag inte få ha en sån här längst fram då? Den här var inte så tung. Nej. Ja, tillräckligt. Vad ska du ha i den då? Nej, men jag kan ju ha verktyg och jag kan ju ha allt möjligt. Nej, jag skojar bara. Det ska inte vara så. Det tar bara plats. Ja. Men krokar och lite sånt. Här har de andra sådana snygga sådana. De väger ingenting. Korgar. Ja, ska vi ha en 4-5 sådana då?
Nu har du börjat bli... Le. Men den var inte fel. Nej. Den kan vi ta. Jag menar, om vi köper... Vi får nog plats med lite goda drycker här i ställa. Men jag tror inte de är så... Den är inte så stabil. För gummivatten. Och sen är det här sånt också. Den här. Den var, det är lite små grejer. Myggmedel och lite sånt. Myrr och... Ja, jag håller med dig. Vad kostade den då? Ja, den var inte dyr. 100 spänn. Ja du, den tar vi. Ja, den tar vi med. Eller vill du ha en sån här också? Den kan vara rätt bra att ha istället för att det åker runt. Ja, hur stor var den då? Den är... den är inte stor. 36, 25, 30. Ja, den var inte stor. En sån här. Vi ska vara seriösa nu faktiskt. Nu får inte fjanta bort det här. Och så är det 3 i. Men det var också, det ska finnas en motorcykelstöd här. Ja. Ska vi kolla en sån eller? Kostar de då? 59 spänn. Ja, det kan det vara värt. Ja. Och sen ska vi ha till jackorna på dörrarna. Det här är ju svarta. Nej, svarta ska vi inte ha. Det inredningen är ju vit. Ja. God morgon allihopa. Nu är vi uppe early bird. Och vi ska lämna in släpet för lite om- och fixning. Så först måste vi tvätta det. Så det blir fint när vi lämnar in det. Så nu ska vi spola av det här tidig morgon. Och så här ser det ut nu då. Här är ju de nya fälgarna och däcken som vi bytte till. Så vi har vinterdäck på. Vet jag inte hur bra det hörs här, men vi hoppas att det hörs bra. Jag ska berätta lite mer också om just varför vi valde det här släpet. Eller vad det var som gjorde att vi tyckte att det här släpet passar för oss. A significant life, just where it was needed. Kolla lite här uppe. Cleaning darkest night, points to be just Där ser det ut på taket. Frost. in the eye of time. Nobody's losing. Faces Så när vi kommer fram till Palab som vi jobbar med och som vi gör våra dekaler i Kina. Palab, dekaler och brodyr i Kina. Jättefin butik och helt underbara och få hjälp av, och de tipsar och trixar och superduktiga. Nu ska vi in här och snacka stripning. Nu är vi på väg att hämta släpet. Här har du mina 3D-printade Nej, tänder. för fan. Du är la gal. Ska du visa dem? Ja, jag fick dem nu. Jag har 3D-print på mitt garnityr. Tandläkaren. Men du börjar bli riktigt fin i tänderna. Du har så här lyx, eller du har varit fin, men nu har du liksom Fan vad kass du är idag. lagat upp allting snart. Ja. Härligt. Ja. Ja, det Ja. måste man göra. Men du, känner du dig lite spänd eller? Jag är jättespänd. Jag också. Ja. Jag är också spänd. Det har blivit en liten total makeover på något sätt, va? Ja. Nytt utseende. Och vi har vaknat med lite så här. Både Robban och släpet har gjort en total makeover. Det är inte bara släpet utan även jag. Fan vad snäll du är. Nej, men vi har ju verkligen, vänta nu lite innan du kör då. Vi har ju verkligen haft lite mardrömmar om det här. För först så, ja, jag tror vi snackar om det lite efteråt när vi har hämtat det. Och vi ska också berätta lite mer varför vi valde just det här släpet. Ja, men du pratar om mardrömmar. Men jag har haft mer magdrömmar. Varför det? Ja, men man sa ju det när man var liten. Ja, det var magdrömmar. Magdrömmar, ja. Ja, men okej. Ja. Vi syns borta hos Palen. Ja, det gör vi. Framme. Framme. Jag är så
spänd hur detta ska... Ja. Woho! Här har vi Jennifer som har gjort allt det här fina. Sätt. Ja. Ja, tycker du då, Manna? Ja, jättebra. Sen hade vi ju tänkt att ha en här också, men det var vi väldigt... Ja, det blir svårt att avsluta. Ja, det blir jättesnyggt. För det blir då är det bottenstycke. Ja, precis. Ja, nu är den vår. Nu är den klar. Nu är det vår. Det var alla där Det innan var med. den innan också, men nu var det bara så här att nu är den vår i ny regi. Ny look. Ja. Får jag inte loss det här sen, vet du. Alltså Nej, vad gjorde du nu? det är min vanliga otur. Jag känner det på mig. Ta lite 556 där. Måste Eller du för- sätta på det just nu då? Ja, men jag ville bara testa hur det kändes. Det är bara ett backljus här. Ja. Backljus vill jag ju montera också. Vi tackar Polab. Bra jobb. Vi ser hur det här ekipaget ser ut nu då. Så nu har vi varit och hämtat lite mat på Hemköp i Kinna. Det är lax och lite rotfrukter och snitsel till Robban. Snitsels. Oj, oj, oj. Snabbt och lätt. Och nu ska vi ju börja inreda sen. Ja. Grejer där inne, där bak i släpet. Ja. Ja. Spännande. Taggad är jag. Ja. Men det är ju som vi har sagt. Vi ska börja och känna oss för lite. Och lite krokar ska upp på väggar och lite sånt. Men vi äter lite grann nu, så kan vi ju berätta lite sen varför vi valde just detta släpet då. Det kan vi göra. Ja, här har vi suttit och käkat lite. Vi glömde av att snacka. Jag var så ivriga att komma ut och kika. Jag tror aldrig vi visade stickerstavlan här i förra avsnittet. Jag glömde det. Här är den. Ja, meningen är ju då att man ska sätta någonting på den också. Men Vi har inte haft några gäster. Sidor. Det är flera som har undrat, har vi ingen stickers får vi inte komma då? Det var ju inte det hela den här grejen handlade om, utan det var att det var en rolig grej. Har du en stickers, sätter den. Har du ingen så är du hjärtligt välkommen ändå. Ja, det är inte det handlar om. Nej. Har den börjat att... Nej. En rolig grej som sagt. Ja, men du, vi skulle ju kunna... Jag kan gå och hämta den. Så kan vi ju berätta lite om hur vi har tänkt när det gäller släpet. Ja. Gråa dagar. Jag gillar ju när det är lite frostigt och lite minusgrader. Det är lite skönare. Men ja, jag tycker vi har varit förskonade i höst. Det har varit lite regn. Det har varit lite regn i alla fall. Ja. Ja, släpskåp variant. Ja. Hette märket i alla fall.
variant heter det. Ja. Mm. Varför valde vi ett variantsläp, Jeanette? Mm. Det var flera som undrade. Det finns ju D-Bond, det finns andra som också är täckta. Jag har ett bra argument. Det är flera av de andra släperna, de har inga riktiga tak. De är lite som genomskinliga plasttak. Det här är ett massivt tak likadant som väggarna. Det var färdigt med stödben, det behövde vi inte köpa till eller någonting sånt här. De ingick. Det var lite annat som kändes bra med släpet. Och att... Bromsat har du pratat om. Det var ju ett släp som var bromsat som du ville ha. Ja, det är ju... Jag kan ju ingenting om sånt där så jag kan ju inte... 750 kilo släp brukar... Man måste inte ha det bromsat. Men jag ville ha det för att i framtiden kanske typa upp det för att kunna köra 100 på autobahn eller sådär. Vi får se. Och det är också en sak som vi har fått lite kommentarer och men folk är nyfikna och så. Det här att men nu kommer det ta lång tid när ni ska åka ner och vi åker i Europa med släp och nu är vi inte så smidiga längre och så. Men vi upplever att våran tanke från början är ju inte att vi ska bara vara i Europa med det här släpet. Nej. Utan vi har ju tänkt att använda det när vi är på ställplatsen, om vi ska ha något event eller i andra sammanhang också. Så... Många andra sammanhang. Men nu blev det en bra grej att ta med sig och testa när vi drar söderut. Ja. Men också att skoter var inte heller det första vi pratade om. Nej. Den kom lite efter släpet. Ja, det gjorde den faktiskt. Det var din idé, va? Wow! Det var nog en vad ska man säga, kan man säga att det är en kombination. Ett alternativ av en fyrhjuling, va? Men som sagt, så släpet är inte bara till för skoten utan för mycket annat roligt som ska användas. För den här. Men jag tänkte vi kan väl öppna den och du har låst så att du... Ja, jag får hämta nyckeln då. Mm. Ja. Ja, okej. Ja. Jag hade hon rätt i det. Fogen ska du inte pilla på ännu. Nej, ska inte alls. Den har inte satt sig. De har tejpat här. Ja, den har det var gråa fogar här och jag är jättetacksam för detta. Men... don't touch. Jo, men jag får ju... Ja. Och sen så, ytterligare en grej var ju att vi har ju bytt däck. Du kan vi börja med däcken då bara. Ja. Kan du få berätta? Ja, däcken det är ju dubbfria riktiga vinterdäck. Den levererades ju inte med det och det tyckte jag var konstigt. Att de inte hade kommit med vinterdäck? Ja, jag frågade då ingår vinterdäck då. Men det gjorde det inte. Får man köpa till? Och fälgarna var inte som jag hade tänkt. Men jag har en annan idé med sommarfälgarna. De är rena allufälgar. De ska lackas svarta, mattsvarta. Det blir bra. Jo. Men de här, det var ett alternativ. Det var de här vi kunde få tag i nu. Så. Och det var inte heller helt lätt att få tag i helsvarta allufälgar till det här släpet. För det här är 13 tum med 4 bultar. Hade det varit 14 tum, men då är det oftast 5 bultar, då hade det funnits jättemycket mer att välja på. Det fanns inte. Men vi är nöjda med detta. Vi hade ju helst velat ha helsvarta, men nu är de inte det. Nu är de inte det. Men vi ska in här och titta igen, säger du alltså. Jaha. Men vi ska ju... Ja, det är före och efter. Tada! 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 Det måste vi torka av här. Ja, vi måste göra. Vi ska in matta och sopa och städa och fixa och sen... Men så här ser det ut invändigt. Men vi visar mer när vi börjar greja, tänker jag. Här kan man ju faktiskt skruva i. Det är ju tjockt. Frågan är om det är lika tjockt de här. Ja, den är ju nog 1 centimeter. Ja, jag tycker vi börjar med att limma upp. Så får vi se hur det håller. Ja. Ja. Du har så rätt så. Som sagt, vi måste ju också få veta hur vi rör oss med släpet. Ja. Och hur vi liksom... vi får rätt funktion så man inte börjar montera upp saker som man ångrar sig sen. Man måste göra om. Kanske vi kommer göra 73 gånger ändå. Ja, men det är ju inte roligt att ha massa hål i väggen. Nej.
Ja, men då åker vi till förrådet och Ja. hämtar grejer då. Ja. Jo. Okej, skåpet är rent. Eller rent, det har blivit fläckar inne direkt. Det får vi torka av sen, såg jag nu. Och Då får vi hoppas att matta ska in. den här är rak då. Nej. Den är för lång, den är för bred. Och du får skära ut den. Jag får skära ut för dem. Men det gör ingenting då, det tror jag är rätt bra. Skär vi ut. Då får vi vända på den, va? Så du går in där Vad spelar det för roll? Det blir... Ja. Det var inte det jag hade tänkt mig. Nej, men vi gör bara fyrkanter för öglorna. Ja. Så har vi ändå matta ända ut. Jag tror det blir bra. Så ja. Man ser ju vad de är. Ja. Jag går inte hela vägen. Oj. Den här mattan är ju sån som man gör att det ska bli mera svårare och glida. Ja, den är ju helt perfekt mot. Nej. Ja? Nej. Ja, men då drar vi in den lite längre in bara. Ja, det var inte det. Det är bra om den Eller går ska ut. vi ha den lite där? Jag tycker det är bra om den går ut nu när vi ska ha Ja. den. Och så får vi ta Redan. saxen bara och klippa här. Ja, det var det jag tänkte. Jag tycker den blir jättebra. Kanske ändå ska ha ljus här inne när vi grejar. Då klipper vi längs Lite sned öglan ser jag ju där. här. Ja, där var lite sned. Det var pytte. Ja. Ska jag ta och hämta den stora saxen eller? Ja, det är lika bra eller? Mm. Så bara se. Det är inte så mycket som behövs nämligen. Nej, Om det är jag bara att man kommer åt ugglan. Ja, men öglan kan ju vara över här. Hoppas jag. Så ja. Så. Det blir supersnyggt. Det blir bra. Så gör det att öglorna att det ligger kvar. Ja. Så gör Ögla. vi på alla. Ja. Har jag... Mandat att fixa det. Så ställer du dig på mattan lite innan. Så Du är rolig du. du inte sölar bort gegga här inne. Nu ligger mattan still också. Ja. Den är inte 100 rak som vanligt. Men det gör inget. Nej. Det blir toppen. Det blir riktigt bra. Vad är det vi har här då? Nu har vi en packbox då. Ska vi kolla om hjälmen får plats? Ja. Det spelar ingen roll, den ska ju på ändå. Nu ska vi se. Den skulle vara på efteråt. Den här har vi Så nu är med det fotokompisar. Vi är denna. så glada. Ska vi se här. Där har vi ett... Den stämmer ju inte. Gör det inte? Nej, jag får kolla här. Det stämmer den. Och det stämmer den nästan. Den blir ju inte rak. Det är lite konstigt va? Ja. Nej, den här är ju inte de måtterna som är... Där är en. Men vad i hela friden? Så, nu är motorcykeln Tillbaka. tillbaka. Är vi överens? Det börjar bli mörkt. Mm. Men är vi överens, Jeanette? Nej. Vi har köpt en jädra massa lådor. som Vi är inte överens om vad vi ska ha här inne och hur det ska packas. Så att det krävs en paus. Nej, jag har redan kommit på det. Låt mig göra detta själv.
på eget bevåg. Det var ju min mancave, sa ju du. Så, Jag tror faktiskt att du ska få göra det. tack. Jag lämnar då det här för att här... Jag känner att vi kanske clinchar lite i vissa tankar. Jag förstår inte vad man ska ha så mycket boxar för. Jag förstår själva... Men du har ju köpt... Tyst, får jag prata till punkt? Jag har köpt för att jag trodde på det systemet på ett sätt. Men... Och jag förstår också att det är bra att ha saker i lådor. För att det inte ska åka runt omkring. Men jag envisas med att säga att lådor tar mycket plats. Fortfarande står jag för det. Så får du göra vad du vill sen. Jeanette tycker att vi ska lägga allting på golvet så att allting ligger utspritt över hela golvet. Nej, då finns det väl bara lådor, kartonger, någonting annat att lägga sakerna i så att de är på plats. Man får hänga och sätta fast dem längs väggarna. Det är min grej. Så vi ska hänga saker nu då? Okej. Ja. Det har vi ju faktiskt tänkt ändå. Vi har ju köpt en massa krokar som ska limmas och monteras upp längs väggarna. Där är vi ju helt överens. Ja. Sen är det bara resten kvar. Ja, vi måste boa in oss så det blir vi kommer ingen längre vart idag. Men då, Jeanette, du skulle åka bort imorgon, va? Hela dagen, va? Du får greja vad du vill. För att det här orkar jag inte med alltså. Det här är min mancave. Ja. Men det är roligt. Jag tycker detta är roligt om jag får göra det på mitt sätt. Du ska verkligen få göra vad du vill. Men jag vill ändå komma med lite smarta lösningar. Ja. För du har faktiskt sagt att jag har ju väldigt många bra idéer. Ja, det har du, hjärtat. Så länge du inte säger dem högt. Nej, jag skojar. Jag skämtar jättemycket nu. Du kommer med jättesmarta idéer. Men vi tänker inte på samma sätt just nu. Nej, det gör vi inte. Men vi ska också komma fram till någonting som är väldigt funktionellt för oss båda. Hur mycket kommer du springa ut och in i släpet? Och hämta grejer och så? Jag gör det. Jag vill inte höra någon som stönar hela tiden. Och jag vill definitivt inte att vi ska åka runt med ett tomt släp. Bara massa boxar. För då är det ingen idé. Alltså du alltså... Ja, vi ger inte upp i alla fall. Det är bra. Vi är lika envisa båda två. Så nu är vi nere med några sådana här lådor. Och stag. Det är spännande att se hur det blir. Så en jävla byggsats. Är det byggsats på dem? Och jag la ner verktygen i den översta. Jag märkte det. Nej, men det ska nog... Nej, de såg riktigt bra ut. Är jag dum i huvudet, eller? Ja, nu får vi läsa på bruksanvisningen. Så. Så här är min tanke. Och så har vi ju de fyrkanterna som är till tältet vi kan använda till som klossar om man vill. Så. Perfekt. Kanske Känns det stabilt då? Ja. Känns det stabilt då? Ja, de Ja, men det kommer det ju vara. Så har vi en innanför och så är dörren. Så det var inte helt fel. Nej, det var bra köp. De kommer ingenstans åt det Det är jag hållet. som hittar dem. Här är det väldigt viktigt vem som hittar vad. Det är väldigt viktigt i det här bygget. Annars så får jag mig en känga, eller hur? Nej. Vad säger du där? Annars får jag väl mig en känga. Ja, men sluta. Den var inte snäll. Nej, men jag retas bara. Ja, då är det okej att retas. Hade det varit jag så hade det varit tyskare. Nej då. Ja, det här är provisoriskt. Det här är inte skrivet i sten. Nej, men det har vi ju sagt hela vägen här. Vi måste prova oss fram i detta.
Och det kommer vi göra längs vägen också. Så det här kommer inte vara färdigt förrän vi kommer hem, skulle jag tro. Nej, antagligen inte. Om jag känner min fru rätt. Nej, men jag menar, vi kan väl vara kul att bygga och känna oss för när vi är på resa också. Ja, men det är ju lite du och jag. Ja. Nu är de här. Sen kan man också sätta stroppar här. Nu är det jättemörkt här. Men stroppar i de här mellan här. Det behövs inte för du Nej, stänger dörren. Ja, just det. Men om det nu skulle vara att man vill säkra ännu mer. På annat sätt. Min tanke är att Vad sa du? de här ska vara längst fram. Ja. Men det är inget dåligt för vi kommer in med motorcykeln här. Ja. Eller hur? Så. Ja. Så Det är där och då kan man ju... och då kan vi ha kylboxen där. Så blir det fritt här. Så jag tror sjutton men du har helt rätt, Jeanette. Ditt här, att vi har detta här, det är ditt. Ja, det vet jag inte. Vi ska ha vatten också. Jo, nu, det är du, Jeanette. Nej, vi ska ha vatten också. Ja, men vatten får ju plats överallt. Ja, men det här blir bra. Nu har vi en klase ved där som inte ska vara här. En säckved såklart. Och det här, ja. Nej, men den måste du lägga ner. Den kommer ju flänga runt nu när vi åker. Hjälmen. Ja, vad ska jag lägga den i då? I chaddboxen. Ja, men där har vi ju Ja, då får vi ta packbox. den inne i bilen. Ja. Ja, okej. Det blir bra så småningom. Men det tar vi i nästa avsnitt. Eller nästa avsnitt. Så får vi se vad som händer. Men vi tackar för idag. Ja, det gör vi. Och tycker att det var jättekul att ni hänger med oss. Och ser hur vi brottas med att få det här riktigt, riktigt, riktigt bra. Optimalt. Glöm nu inte gilla, kommentera och prenumerera. Ni är fantastiska. Ha det gött nu. Hej då! Hej då!